Hej och välkomna till Nils Prylar. Ja, jag är på Tekniska museet och väntar på... Nämen, där är Nils. Så, bra. Hej Nils. Hej, nu är det fredag igen och vi ska ner i magasinet. Då kör vi. Ja, det här du är. Du har kommit fel. Idag ska jag visa optisk telegraf. Alltså på mitten av 1800-talet så använde man elektricitet för första gången i mänsklighetens tjänst, kan man säga. För att då drog man koppartrådar ifrån London till Amerika, från London till Hongkong över hela ryska kontinenten. Och sen kunde man alltså sitta och slå av och på strömmen i London och... På tusendels sekund så kunde man alltså avläsa ett meddelande på andra sidan jordklotet. Det är helt fantastiskt då. Så att det här gjorde att man kunde liksom köpa och sälja grejer och sånt där. Men det som är fascinerande tycker jag med elektriska telegrafen. Alltså dels ska jag säga hur den fungerar. Det här är ju liksom pappersremsan som går fram, som man trär in. Man vrider upp den här så att den här liksom snurrar. Och så är det en skrivare som är känslig för elektromagnetiska påverkningar från London till Hongkong då, så att den sätter av spåren då, korta streck, punkter och streck. Vanligaste bokstaven, enklaste tecknet, E i engelska alfabetet. Så A är kort och lång och så hade man ett sånt system. Men när det dök upp virtuella operatörer som kunde sända telegram billigare än den som ägde hela nätverket. Och de gjorde så här, de tog reda på, vad står det i telegrammen? Ja, det handlar om att köpa och sälja te. Alla ser nästan likadana ut. Vi skulle kunna skicka ett telegram och sen skickar vi ett annat. Alltså man gör ett standardtelegram och sen skickar man bara variationer på standardtelegrammet så att alla prisvariationer kommer liksom. Och sen kan man ta emot det där i Hongkong och sortera upp dem, dela ut telegrammen, och man har egentligen inte belastat linjerna och gjort allt mycket billigare än själva stora nordiska telegrafsällskapet som ägde linjerna. Jag är lite imponerad av det. Det är alltså som idag, du vet, när man ska filma någon, rör sig inte ansiktet, då skickar jag samma bild. Men så fort du blinkar med ögonen så blir det en ny bild. På samma sätt tänkte de då. Vi tar reda på hur folk använder det. Hur vanligt var det med telegrafen runt om i världen? Alltså det här fanns ju, spriddes som en löpeld. Alltså man hade Stockholm, Uppsala, Göteborg, Malmö, Köpenhamn byggdes ut på ett år. Så att snabbt gick det, även om Sverige låg väldigt långt efter. Så att det här blev... alla stater liksom skaffar sig såna här fattiga små samhällen, löste det lokalt, annars var det staterna som gick in och sånt där. Så att det är spännande. Men vad som är ännu mer spännande är att när telefonen kommer sen, då fick var och en ta hand om nätverket själv. Och nätverket och dess användning blev en egen underhållning. Det blev liksom roligt att telefonera bara för att man var en del i nätverket, genererade en underhållning i sig. Det är lite det som internet har fångat upp. Fascinerande. Underbart. Tack så mycket, Nils.